Hej alla glada ekonomistudenter. Vi håller just nu på med kapitel 21 och bokföring. Och nu så ska vi lära oss här hur vi ska tänka när det gäller momsredovisning. Moms betyder ju mervärdeskatt och det är en skatt som ska betalas till staten. Så den ska ju redovisas till Skatteverket. De flesta företagen redovisar momsen en gång i månaden och då gör man det på en deklaration, en blankett, och det heter, den här blanketten heter mervärdesdeklaration, och det är en sån ni ser här på sidan om där man för in det som man har i bokföringen som har skett under den månaden och hur mycket man är skyldig Skatteverket. Jag tänkte nu jag skulle visa med ett exempel hur detta sker, alltså verkligt sker. Så att ni förstår hur det hör ihop med bokföringen som ni håller på att lära er eller ska lära er. Så mervärdesdeklarationen, den hör ju ihop med bokföringen. Man hämtar sina siffror från bokföringen som man för in i den här deklarationen. Och som man redovisar till Skatteverket. Och detta gör man ju som sagt för att kunna beräkna ut hur mycket man är skyldig. Och vi ska göra detta via ett exempel, så vi har ett företag här som köper in varor på 500 000 kronor inklusive moms. Betalningen sker via checkkonto. Och detta bokförs då med 40-10 varuinköp debet, 26-40 ingående moms, 100 000 debet och checkkontot, kredit då får man betala via det, 500 000. För att den här deklarationen ska fyllas i komplett, eller i alla fall mer så att vi förstår det hela, så får vi också ha sålt lite varor på företaget. Så vi har ett exempel här då, ett företag, samma företag, har sålt varor för 1 000 000 kronor inklusive moms på 200 000 kronor och kunden har betalt till checkkontot. Detta bokförs då på 30-10 varuförsäljningen som är då 800 kronor. Utgående momsen är 200 kronor. Och checkkontot debiteras, vi får in pengarna från kunderna direkt där, på 1 000 000 kronor. I den här deklarationen så för man sedan det man har sålt för den här momsperioden. Om det nu är för den månaden man ska deklarera, så säger vi att det har bara skett de här sakerna nu, de här två exemplen. Så då kommer man att föra det saldot som man ser på kontot 30-10 varuförsäljning, den totala intäkten man har, till försäljningen här i deklarationen. Och nu i vårt fall så är det 800 000 kronor. Till den här försäljningen har vi haft en moms, en 25-procentig momssats. Det finns ju även andra procentsatser, men det är den vi jobbar med här. Och den är ju 200 000 kronor. Och det ser vi på vårt konto 26-10 utgående moms. Och 26-10 utgående moms är ett klass 2-konto, det vill säga ett skuldkonto som ökar kredit. Så nu har vi konstaterat att vår skuld till staten ökat med 200 000 på grund av den här försäljningen. Sen har vi ju också köpt in varor. Och när vi köpt in varor så fick vi ju ingående moms. Och ingående moms är också klass 2. Och det innebär ju att momsskulden kommer att minska med motsvarande vad vi nu har fått i ingående moms. Och detta ska föras i deklarationen här. Ingående moms, det står minus ingående moms, det ska man alltså dra bort från skulden. Och det inköpet vi gjorde resulterade i ingående moms på 100 000 kronor som då ska minska vår momsskuld. Och det hittar man på konto 2640. Så det är så här man verkligen gör i företagen. Man går in och tittar på de här kontorna och ser hur mycket har vi av ingående moms, hur mycket har vi utgående moms, hur mycket har vi i försäljning. Och det ska vi skriva i mervärdesdeklarationen. Då kan vi räkna ut vad vår momsskuld för den här perioden blir. Det är ju 200 000 som vi hade i utgående moms minus de 100 000 som vi hade i ingående moms. Alltså kommer vi vara skyldig staten sammanlagt 100 000 kronor. Det här skulden på 100 000 kronor, den bokförs på följande sätt. Det vill säga att vi flyttar pengarna från
själva ingående och utgående momskontot till momsredovisningen. Så det är där man kommer att se att det är 100 000 vi är skyldig. Så ingående momskontot 2640, det kommer att krediteras med 100 000. Utgående momskontot kommer att debiteras med 200 000. Och skillnaden här emellan blir då vår skuld. Och skulderna är alltid kredit på klass 2-konto. Så momsredovisningskontot för moms 2650 krediteras med 100 000. Och då ser ni ju att på ingående momskontot, då har ni ju först satt dit momsen i debet och nu flyttar den in den därifrån i kredit. Så saldet på det kontot kommer nu bli noll. Och likadant med utgående momskontot, där satte vi först dit momsen i kredit och så flyttar vi bort den därifrån i debet. Så saldet på det kontot kommer också bli noll. Och sammanlagt är vi nog skyldiga 100 000 till Skatteverket. I bokföringen så gör man sedan så att man samlar allt det man ska betala till staten på ett konto som heter 2212 avräkningar, skatter och avgifter. Och på det kontot finns ju även andra skatter och avgifter, alltså inte bara momsen. Och det samlar man därför att man ska veta på så vis hur mycket man totalt är skyldig Skatteverket. I detta fallet så börjar vi med att vi bokför det vi är skyldiga moms till det här avräkning och skatter, avräkning av skatter, det vill säga 2012. Och sen kommer de även att fylla på med andra skatter och avgifter på detta kontot. Och det gör vi genom att ta bort de här 100 000 från momsredovisningskontot. Det gör vi ju genom att debitera kontot. Och kreditera då skatter och avgifter med 100 000 kronor. På det sättet så kommer vi se att vi är skyldiga staten fortfarande 100 000 kronor. Men vi har lagt det på vårt konto för skatter och avgifter där vi ska samla allt som vi är skyldiga staten. Sedan ska vi ju så småningom betala detta. Och vi har även fler skatter och avgifter än bara precis själva momsen. I det här företaget så säger de att betalningen sker via checkkontot. Och de hade fler skatter och avgifter och totalt så hade de då, eller har de 225 000 som de ska betala till Skatteverket. Och det gör de från checkkontot. Då innebär det att avräkningskontot för skatter kommer att debiteras med 225 000. Det är ett klass 2-konto. När vi betalar vår skuld så ska ju skulden minska. Nu ser jag att här står konto 2010 och det ska stå konto 2012 där. Så blir det rätt. Och vi ska kreditera checkkontot för det är där vi tar pengarna ifrån när vi betalar till Skatteverket. Jag hoppas att detta blir lite klarare om varför man bokför det som man gör. Det har att göra med att man ska faktiskt redovisa det till staten och man ska faktiskt betala av sina skulder till staten. Om detta har hjälpt dig någonting så tryck gärna tummen upp och så lycka till med era studier.